Människan har alltid varit intresserad av djur, idag mer än någonsin. Och det gör ju att eleverna har en väldigt stor marknad att komma ut till. Vi har jättemycket djur och jättemycket djurägare och behöver verkligen, verkligen flera starka, glada människor. För att kvalitetssäkra utbildningen så har vi på alla enheter djuravdelningar där vi har däggdjursrum, vi har fågelrum, vi har reptilrum och akvarier där eleverna då får prova sina praktiska skills. Det bästa med utbildningen är just det praktiska. Att vi får vara här inne i djurrummet till exempel och ta hand om djuren med händerna. Att vi får träna djuren, mata djuren, göra hälsokontroller på djuren. Vi känner att vi gör någonting. Jag tycker att det funkar väldigt bra med att blanda det praktiska och det teoretiska. Just för att man får en lagom mängd av både och. När vi läser teoretiskt i klassrummen så får vi lära oss om djurens naturliga beteende och hur de lever i vilda. Och när vi har den kunskapen får vi använda den sen här i djurrummet och utforma olika hägn och burar. Eftersom vi är ute på APL väldigt mycket så har vi ett väldigt, väldigt nära samarbete med branschen. Där de bland annat får jobba i zoobutik. Och eleverna får även grundkurs i läkemedelshantering, även kallat D9, som ger dem en fördel ute i branschen när man ska jobba på klinik. Allt som man får göra som djurvårdare försöker vi introducera eleverna i här. Hur man lär sig ta blodprover och sätta kanyler. Och vi har ett rehab där man får lära sig kanske hur det funkar med vattentrask och laserbehandlingar. Och det är ju en otrolig hjälp. De som man lär upp blir ju ett del av våra team. Vi tycker att det är fantastiskt. Sen kan ju vi anställa dem. En sak som vi utbildar våra elever väldigt grundligt i är servicebemötande. Det är inte bara djuren som ska omvårdnad utan det finns ju även en husse och matte också. Efter utbildningen på Realgymnasiet så kan man ju antingen börja jobba direkt på en djurklinik där man jobbar som djurvårdare på steg 1 eller steg 2 beroende på vad man har gjort i sin utbildning då. Sen kan man också välja att läsa vidare. Man kan ju bli både veterinär och legitimerad djursjukskötare, vilket är också en jättestor brist av båda de två. Framtidsutsikterna för eleverna är väldigt, väldigt goda. I och med att de läser hos oss så får de med sig ett intyg där de själv kan starta butiker, sälja, köpa, föda upp djur. Min plan är att jag ska gå ett naturbasår efter det här, sen ska jag plugga vidare till djursjukskötare. I framtiden vill jag bli veterinär. Vilket den här skolan gör mig väl förberedd för. Man känner sig väldigt redo för arbetslivet